Låt oss nu ta en titt på våra nya UN81. Den här tvn kommer i flera storlekar. Från 43 tum hela vägen upp till 75 tum. Den är också utrustad med en IPS-panel, vilket gör att vi får en otroligt bra färgåtergivning. Men också en väldigt bra betraktningsvinkel. När vi tittar på tv med just vänner och familj så är IPS-panelen en avgörande faktor för att alla ska få en bra bildupplevelse oavsett hur man sitter framför tvn. UN81 kommer också med vårt senaste webOS som innehåller otroligt bra funktioner. Som till exempel öppen Bluetooth. Det betyder att du kan ansluta ett par trådlösa hörlurar till tvn oavsett märke. Låt oss också prata lite om designen. I mitt tycke så är det här en riktigt snygg tv i den här prisklassen. Med en tresidig cinema screen så gör den verkligen ramen minimalistisk. Avslutningsvis kommer UN81 även med vår Magic Remote. Den gör det otroligt enkelt att navigera bland smarta funktioner och applikationer i vårt prisbelönta webOS.